Hej, jag heter Albin Werle och det här är mitt konstverk Albin Werles lilla helvete. Jag tänkte prata lite om dels processen och dels vad jag vill visa med det. Det handlar om möten och den tortyr det innebär att träffa en annan människa och verkligen bli sedd av en annan människa. Det som händer är att man blir inpressad i en form. Och det här, alltså när jag träffar en annan person så tänker jag att den personen är på det här sättet. Och så agerar jag utifrån den fördomen. Och den andra personen tänker att jag är på det sättet. Och särskilt när konst är inblandat så är det... Det här konstverket kommer stå i 6 veckor. Det kommer vara massa folk som ser det och de kommer tänka: åh, Albin Werle, han är på det sättet. Han gör sån här konst. Och sen all konst jag gör efter det här verket kommer vara påverkat av det. Men så möten och tortyren i mötet är... Det är också fantastiskt att mötas. Det vill jag också säga. Jag är ingen enstöring. Men under arbetet av det här verket så har jag mött många människor. Den här till exempel. Det här är en sax. En sockersax. Som jag fick av en gammal tant. När jag arbetade med en scenografi till ett annat projekt. Då fick jag den. Och det var så speciellt. För då var vi i hennes lägenhet. Och så var det massa sopor som hon skulle slänga. Och så såg jag den där. Och så bara, men den där. Och sen var det massa saker som jag kunde använda. Andra saker är till exempel den här gästkulturen som den vita ballongen ligger på. Den har jag fått av en vän från Kanada. Så det här verket har liksom sugits ihop från olika delar. Här är en pennvässare som kommer från min högstadieskola. Och så vidare och så vidare. Så det är massor av möten, faktiska möten som finns och existerar i utrymmet av det här verket. Det här verket finns att beskåda på Skarpnäcks kulturhus i 6 veckor framöver. Och ni är välkomna.